Det bästa med att jobba på förskola är att man får ta hand om det bästa som finns. Att man har föräldrarnas förtroende, att de lämnar dem till oss. Och att man också får ta med sitt intresse hit till förskolan. Man får vara i skogen mycket, man får sjunga, man får läsa och lära barnen det man själv tycker är roligt och vad de är nyfikna på och följa deras utveckling. Det är jätteroligt. Nej, men det är klart, eftersom jag tycker det är mycket roligt att vara i skogen och vara där och se hur det ser ut och årstidsväxlingar, så ser man ju också barnens nyfikenhet och den växer och de man tar reda på saker. Ja, de som passar att jobba i förskolan, det är väl egentligen alla. För barn behöver ju alla typer av människor och förebilder att se upp till. Så att det hade ju varit fantastiskt att ha fler män i förskolan och mer från olika kulturer och så. Det hade varit jätteroligt. Leka. Men vad brukar vi leka med nu då? Den bilen. Ja. Bilen, ja. Vilka kvaliteter som behövs för att jobba i förskolan? Det är väl att man ska vara flexibel, glad, positiv och en förebild för de små liven här på avdelningen. Jag har väl en fantastisk yrkesstolthet när man jobbar här. Man tycker att allting är det man gör. Man går hit och man gör ett bra jobb, för barnen ser upp till dig. De tycker man är glad och rolig och man ser deras behov. Och man finns där för dem, man är närvarande i deras vardag och deras trygghet.